Så, nu provar vi igen då. Vad härligt, vi är tillbaka. Ja, men du, medan ni har haft paus så har jag ju hunnit prata lite med Håkan om de här fantastiska maträtterna nässelkål och ål i gelé, som är de här konservburkarna. Och du pratade också om att de hade med sig ganska mycket olika typer av mat. Var det mest kål och ål? Ja, bland annat, men det var också alltså, chateaubriand, det var biff och det var ju soppa och jag tror att även gulasch. Det var jättemycket käk, god mat när man läser de här förteckningarna faktiskt. Man blir riktigt sugen, inte lika sugen nu kanske på de här då. Nu, Men ni har inte varit liksom lite sugna att ändå öppna dem för att se? ja, vi vågade inte det när ägaren var här. Nej, ja. Men du, den här andra, det är ju en liten knäckebröd här. Ja, det är knäckebröd. Schumachers hårda bröd, ungefär som kakorna ser ut idag. Alltså en hålkaka, knäckebröd. Ja. Och de här hittades i en förpackning i Stockholm, på vinden till Schumachers bageri, i en låda, på 40-talet först. Och det var en förpackning som hade blivit kvar från expeditionen. Men de bakade för oss andra expedition. Så det här är mat som då, av den sort som ingick i expeditionens kök, Som då in, proviantförråd. Ja. som inte följde med. Och Får inte följa med. vi vet exakt att det här var till Andreas expedition på Absolut. grund av de där små stämplarna som Ja, är precis. i konservburken. Låter lyxigt, skriver de här i chatten sen. Ja, det visst. Särskilt kanske mål. Det får man inte få äta nu. Ja, Ja, men de är väldigt fina. De har den här stämpeln, alltså Andris expedition 1896. Så vi vet att det faktiskt har tillhört expeditionen. Och vi vet också med ganska hög sannolikhet att den här nässelkål, den var med på Konst- och industriutställningen i Stockholm 1897. Den finns omnämnd som en innovation, en fantastisk grej, mat i konserv. Och det här är också Sveriges äldsta bevarade konserv. Det är ganska fantastiskt. fräckt. Det är fantastiskt. Ja. Men du, jag vet att vi ska titta på en sak till Ja, innan vi får kaffe. lite makaber kanske va? Ja, Vi vill gå här runt väldigt. hörnet, in till det här vad vi brukar kalla för relikrummet. Ja. Där vi har då ett antal montrar där vi har föremålen, kläder till personliga tillhörigheter kvar efter Fränkel här. Och vi har ju André där med bössan. Vi har de omtalade naglarna där, sannolikt Andrés naglar. Och sen här då Fränkelmontrarna. Och här har vi då en sak. Strindberg. Ja, som har kommit. Just det, förlåt, Strindbergsmontrarna. Du har ju varit här förr. Ja, En tur att du tog med. exakt. Och den här teckningen då är ju, känner vi, väldigt viktig för historien. Det är ju så här då, när man hittar kropparna på Vitö 1930 så tar man dem till Kusthospitalet i Tromsö. Alltså det är ju tre britsar och fragment av tre kroppar, lite hopplockade hull om buller. Släktingar åker upp för att identifiera dem. Tore Strindberg och Nils Lillebo åker upp, går in till en brits, ser ett kranium med en avslagen tand, en flisa som har lossnat och säger: det här är min bror. Han Kan, identifierar sin ja, bror med hjälp av kran. Ja. precis. Kan ni lämna mig i fredens stund? Jag vill vara ensam. Och det här, liksom här börjar man rysa. Alltså. Och då tar han fram sina färgkritor och pennor och ritar av sin brors kranium som rymde så mycket förhoppning och framtid, som han säger. Och så signerar han sen då Tromsö 4 september 1930, Tore Strindberg. Och det är alldeles fantastiskt tycker jag, därför att vi visste ju att han var där uppe och identifierade sin bror. Vi vet att han gjorde teckningar. Och sen dök den här upp hos en samlare för nu, var 2-3 år sedan. Och den kändes ju så rätt, därför att den knyter ihop den här berättelsen. När han är där uppe och vi har hans bild av sin bror, lillebror, eller storbror, förlåt, storbror. Och just på den här bilden så här ser man inte den där tanden som du Nej, pratar om. precis. Så han gör fler teckningar, kanske vrider på kraniet, tar från olika håll egentligen, va? Däremot tar det här kraniet, det här hålet i pannan, som är lite omtalat. Ett runt hål rakt in i pannan, i skallen mellan ögonen på honom. Och det är någonting som man funderar en del på, inte minst Bea naturligtvis. Vad är det för någonting? Jag menar, är det från en isbjörnsram eller är det kulhål eller vad handlar det om egentligen? Ja. Vi vet ju inte det egentligen. En. Än, vi Nej. vet inte det än.
Tekniken är ju inte där än. Vi får se vad man kommer fram till. Det finns otroligt mycket i den här historien som är frågor och frågetecken som man vill veta mer om. Ja, absolut. Och det är väl det som du sa till mig innan, att tekniken är inte där än. Nej. Utan att möjligheterna finns fortfarande hela tiden att veta mer. Ja. Men just den mötet tycker jag är så fascinerande, att vi då hanterar de här gamla sakerna, över 100 år finns det också naturligtvis, som de möter det mest avancerade dagens teknik, och den hjälper oss att få svar på vissa saker. Jag tänker mycket på den här historieserien nu, alltså stenål, allt detta, att man bara blåa ögonen, okej, var bor det, var kommer man ifrån? Jag tycker det är otroligt fascinerande att den tekniken kan appliceras på vårt förflutna på det här sättet. Och det är likadant med Andréexpeditionen. Svaren är någonstans där i framkanten, jag tror det. Tack så mycket, Håkan. Tack. Vi fick se nedslag i 2 montrar. Här finns otroligt mycket mer, så jag skulle bara säga att har du möjlighet så kom hit och djupdyk och lägg tid, för du kommer behöva en dag. Nu tar vi kaffe. Ja, det gör. Tack. Hej.